Välkomna till Campus Talks. Jag heter Ida Lind och tanken med Campus Talks är att lyfta dagsaktuella forsknings- och utvecklingsprojekt som sker vid Campus Skellefteå. Och syftet är att du som tittar under ganska enkla former ska få en inblick i pågående projekt och processer på Campus Skellefteå. Men också en ökad förståelse i hur det som händer här relaterar till det som händer både nationellt och internationellt. Och här på campus så har vi ju sedan en tid tillbaka en ny aktör. VTI, alltså Statens väg- och transportforskningsinstitut. Och med mig här idag så har jag också Pia Kristensson som ansvarar för VTIs verksamhet i Skellefteå, men också egentligen hela norra Sverige. Så idag är fokus på autonoma fordon och drönare. Och Pia, du har ju jobbat i många år med just autonoma transporter och drönare. Berätta gärna mer, varför är det här viktiga frågor? När jag tidigare jobbade på Region Västerbotten så insåg jag hur viktigt transportfrågorna är. För jag såg att människor blev sjuka av ensamhet, av psykisk ohälsa. Och jag började fundera, vad beror det på att allt fler mår dåligt av ensamhet? Självklart hjälpte ju pandemin till i det där. Men jag såg också att kommuner kör ut matlådor till äldre. Och det är ganska tråkigt att äta mat ensam. Så jag började fundera, borde man inte göra tvärtom? Att man hämtar äldre och kör dem till en matsal eller en restaurang och man får äta tillsammans. Det var också många som sa att maten inte smakar bra och man såg undernäring i vården. Så att jag tog och gjorde ett test på det här och hämtade äldre med taxi till en matsal och så serverade vi samma mat på en tallrik som man fick utkörd i matlådor. Och det jag upptäckte då var att varje måltid tog 2 timmar för man hade så mycket att prata med varann om. Och all mat var uppäten från tallriken. Men för att kommunerna i Sverige ska ha råd att göra då på ett annat sätt, att kunna ställa om till det här sättet, så insåg jag att transporter måste bli billigare. Vi behöver autonoma transporter, alltså och elektriska transporter. Så att vi behöver plocka bort bränslekostnaden, vi behöver plocka bort chauffören för att kommunerna ska ha råd att ställa om. Och det var det som förde mig till VTI, för här får jag jobba mera med transportfrågor och jag får jobba med den här omställningen till elektrifiering och automatisering. Spännande. Och du har ju dels ett uppdrag här, alltså att du finns på Campus Skellefteå, men som jag förstår så ska du också stärka VTIs verksamhet i hela norra Sverige. Och jag vet ju att VTI har varit involverad i projekt som rör både kallt klimat och drönartransport, glesbygdsfrågorna exempelvis. Ser du att det finns särskilda förutsättningar här i norra Sverige som det är viktigt att bygga ny kunskap inom och som kan vara viktiga både nationellt och även internationellt? Absolut. För om man tittar på utveckling i Sverige, så när man har byggt ut till exempel 2G, 3G, 4G, 5G, så har man ofta börjat i en storstad som Stockholm. Och när man sen ska flytta ut det här i landet så fungerar det inte alltid. Medan jag tror att man mer och mer börjar förstå att man ska börja här ute i landet och sen flytta in de här innovationerna till Storstockholm och andra storstäder i Europa. Och till exempel drönare, så var jag först i Sverige med att få tillstånd att flyga drönare i norra Sverige. Och det fina med det är ju att vi får testa kyla, flyga i vinterklimat under svåra förutsättningar. Och fungerar det här så kommer det att fungera överallt annanstans också. Jag har bland annat flugit i 27 minusgrader utan problem. Och vi har testat att flyga mediciner, prover,
covid-tester, vanliga paket. Man kan tänka sig alla typer av gods kan man flyga med drönare. Och fördelen är ju att drönare är ungefär 5 gånger snabbare än en bil. Jag har exempel i Västerbotten där en sjuksköterska till exempel har kört 20 mil med bil för att leverera en tablett. Och vi behöver sjuksköterskorna till viktigare uppgifter. Drönarna kan snabbt och enkelt flyga iväg med det vi vill frakta. Så vi kommer säkert att se drönare i fler samhällsviktiga funktioner kan man förstå. Och jag tänker också att drönare har blivit allt mer omnämnda utifrån ett säkerhetsperspektiv också. Alltså att drönare har blivit billigare, lättare att använda och pratas om oftare när det gäller säkerhetshot, attacker, övervakning och den typen av frågor. Men å andra sidan så har ju också drönare lyfts som centrala för totalförsvaret och för vår resiliens. Hur ser du och VTI på den frågan, just drönare och säkerhetsperspektivet? Det är ju en jätteviktig fråga därför att drönare skulle kunna göra stor nytta både på mark och i luft. För det finns både markdrönare och luftdrönare. Och jag tror också i en framtid så kommer vi själva att sätta oss i en drönare och kanske ta oss till Umeå eller Luleå på 15-20 minuter med drönare. Så att det är ett intressant område att jobba med. Och jag tycker att det är lite synd att drönare förknippas mycket med krig. Utan jag tycker att vi ska se det mera som beredskap, säkerhet, ett sätt att bevara fred i Sverige med att vara duktig på de här områdena. Så att jag är väldigt positivt inställd till drönare. Och extra intressant för VTI är ju att i Skellefteå så finns Arctic Aviation Hub och det finns en drönarflygplats som är ju först i landet. Så att jag ser stora testmöjligheter här i Västerbotten. Så er kommer vi säkerligen att se mer av i de sammanhangen. Men det här forumet handlar ju också om att lyfta dagsaktuella projekt. Och nyligen så fick ju du medel från stiftelsen Rönnbäret för en leveransrobot på campus. Kan du berätta lite mer om det projektet och vad vi kan tänkas få se på campus? En leveransrobot kan man ju säga är en självkörande låda. Och den här leveransroboten den skulle på campus till exempel kunna förflytta post, paket eller kanske en fikaleverans till något möte. Men i en förlängning så ser jag att leveransroboten kanske skulle kunna knyta ihop campusområdet och staden och ha leveranser från kommunhuset till campusområdet och tvärtom. Här i Skellefteå så har jag också stött på uppfinnare som har nya lösningar. Så att det finns en ny teknik uppfunnen i Skellefteå där man kan säga att det är en följa-John-teknik. Att leveransroboten kan följa dig om du ska gå till affären och handla. När du stannar vid en hylla så kan du plocka ner en vara i roboten. När du går till nästa hylla så kommer roboten att följa dig dit. Och om vi då tänker äldre människor som det kanske är tungt att bära hem matkassen, så bär roboten hem matkassen. Jag läste också i Norran att det var ett äldre par som bodde i villa och de funderade på att de kanske måste flytta från villan för man orkade inte dra soptunnan ner till stora vägen. Och jag tänkte direkt, tänk att sätta en robot under soptunnan så kan soptunnan gå själv ner till vägen och sen gå upp till huset när den är tömd. Så att jag tror att vi kommer att se enorma användningsområden för robotar. Och med den här följa-John-tekniken
Då ser jag också en möjlighet för vårdpersonal. Att roboten skulle kunna följa med sköterskorna med materialet från rum till rum. Och man skulle i förlängningen kunna bespara dem många steg i onödan. Så att det ska bli jättespännande att testa leveransrobot på campusområdet. Så att jag är jättetacksam till Stiftelsen Rönnbäret att vi har fått den möjligheten. Ja, men kul också att campus får vara först att testa ett sånt här nytt sätt att leverera saker och ting på området och runt omkring. Men du är ju också involverad i en rad andra projekt inom de här områdena. Är det något ytterligare projekt som du skulle vilja säga några ord om? Ja, jag kan berätta att Hägglunds, de tillverkar bandvagnar. Och Vattenfall har elektrifierat en sån här bandvagn. Och nu har jag ett projekt där vi ska automatisera bandvagnen. Och den bandvagnen ser jag stora möjligheter med för kommunerna till exempel. För kommuner skulle ju då kunna få ut matleveranser eller material till hemtjänst, hemsjukvård oavsett väder. För en bandvagn kan ju gå även när det är mycket snö. Och jag ser också att bandvagn kan hjälpa till att få regelverket snabbare framåt i Sverige med att vi kan träna automatisering på snöskoterleder till exempel. Och då kan vi kanske lättare få tillstånd att köra autonoma fordon på väg. Så det är ett sånt här nytt och spännande projekt som jag också ska jobba med. Och snöskoterleder har vi ju mängder av i norra Sverige. Ja, verkligen. Och ett ytterligare fint exempel på hur förutsättningar här också kan bidra till att ta fram ny kunskap. Men vad är utmaningarna då? De största utmaningarna skulle jag nog säga regelverket. Att det tar långa tider att få tillstånd. Här jobbar man lite snabbare i andra europeiska och nordiska länder. Men vi tar ett steg i sänder och tillsammans så kan vi komma framåt. Och vi är väldigt glada att ha VTI här på campus och med dig i spetsen för det. Så att jag är helt övertygad om att det här inte är sista gången som du är med i ett sånt här forum och berättar mer om aktuella projekt. Så tack så mycket för att du kom hit. Tack. Ja, temat för det här avsnittet var autonoma transporter och drönare och framförallt med fokus på VTIs verksamhet på campus och aktuella projekt som de är involverade i. Men det händer ju mycket mer på campus, många spännande både forsknings- och utvecklingsprojekt men också testbäddar. Så fortsätt följa Campus Talks för att få en inblick i vad som händer just nu.